gaan. Dan hebben we het nu. Ja. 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 Kant nu. Bredda, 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 bredda. Anton, kom ner då, Anton. Kom ner, Anton. Han har styrt. Det är som han. Han har spelat in det. Push. Ett rygg. Enkelt. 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 Snyggt, vänd om och driv. Miljoner! Då får vi inlägget! Inåt! Vem är där, grabbar? Det är Gista! Det är Sveil! Det är Olof Finn! Här är du! Sju! Två dagar! Två killar! Två jobb! Blå bort! Fri Pavlet. Spela den lätt med Erwin. Bra, kom med, kom in. Med killar på tonen och kom med er. Jag pratar med Erwin. Det är lugnt, Erwin. Det är lugnt, Erwin. Ner Frölunda. Bara. Sorry, Mickey.
Pratar Erwin. Bra, bra, bra. Kontroll på bollen. Vi ger aldrig bort en hörna. Först. Bara syr. Josef, är det du pressar? Tryck upp laget till att trycka upp. Först. Kyrkning. Visar vi oss. Nasir, Nasir. Visar för ni prata. Filip är med. Första attack. Våga se in i mitt, Robin. Ja, fil, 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 fil. Då är de helt fria. Prata med varandra. Ja. Sean är med också. Kontroll. Enkelt, Sean. Pavle, först på boll. Han tar bort den, han tar bort den. Han är i mitt hörn. Nej, först på boll. Nej, det är inget fint, det är bara för att jag vill se. Var den här? Josef, var med på mittzon där. Två killar, ta sig bort! Ilias! Först! Anton! Bra, bra! Första touch, Anton visar dig. På. Anton. Här, här, Anton, Anton! Med dig.
Vi ska backa lite när det är inspark, det är samma resa, då har vi bra avstånd. Kom med, kom med. Du kan driva fram tills någon går på. Pavle, ta yta! Hjälp han! Kolla andra! Kolla Filip! Pavle med! Driv fram, driv fram, driv fram! Lyft laget! Lyft! Filip, Filip! Bra Leo! Bra Leo! Bra Leo! Filip backa, Filip! Bra Leo! Bra Leo! Bra Leo! Kom igen Leo! Kom igen Leo!
Kom hier. Ja, Leo. Det är rätt bra. Kom igen, Matte! Kom igen, Matte! Kom igen, Matte! Vänd om, vänd om! Ge mig, ge mig! Gå, gå, gå! Bra, Fjellé! Bra, Fjellé! Axel, Axel! Bra, Fjellé! Axel! Kött eller Axel? Stanna, kom ner. Sidi, kom ner. Gott!
Driv fram! Så ja, lyfter vi laget! Axel! Bort med bollen, kom igen! Hugo, bort med bollen! Bra så länge, kör på! Henrik, kan jag skilja sig av dig? Automarkering! Kom igen, Frölunda! Jag har inte sagt det.
Bra Jonas! Lugnt i närkapperna grabbar! Lugnt i närkapperna! Nej, det var inte något att fram, kom nu, ta han med den här. Nasir! Det är grabbar! Han grabbar! Första Jonna! Bra Jonte! Jimmy! Bra jobbat Olof! Mycket bra! Bra! Lugnt närkantsspel. Ställ om bara. Lugnt närkantsspel. Det ska jag inget. Kom igen killar. Vad sa ni igen? Jag kan backa en att han måste backa. Det är bra för boll. Kom med djupet. Det är bra Nassa. Bra Joel. Aj så mycket. Kom igen Joel. Elias. Kolla upp dem. Bra för boll Anton. Elias. Sinit! Åh, smacka sinit! Enkelt! Bra, akta ryggen bara! Våga in mig, våga! Bra, försök! Bra, enkelt, Anton! Kom runt på kant, Anton, och inlägget! Bra, Anton! Enkelt! Kom ut nästa gång! Lasse Belias, inspark! Bra Jotte, igen, igen! Rest killar! Kom igen Johan, kom igen! Bra Erwin! Hamle, Hamle, Hamle! Hej, domar! Ja, jag vill på boll, jag ser en. På boll, han sparkar Johan på! Ja, nu spelar vi! Om han sparkar! Kom igen killar, kom igen! Hej, hej! Hej, domar! Hörde du? Sista gången nu. Vi diskuterar. Sista gången. Jonte, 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 Jonte
Nästa gång ser passen. Ja. Med killar på tågen! Uppe axeln och gå utåt där. Passen. En i höger upp axeln. Känn den upp. Först på det där. Bra fingi. Match, skit! Först på boll. Först på boll. Bra, kör på killar. Pavle, Pavle! Pavle! Bra, Nalda. Jag
Visa är snabbt! Bra tänkt, Olof! Visa är snabbt! Kom! Ja! Kommer du? Så inlägget! Nej! Det är du, Siri! Bra, klart! Mycket bra, Siri! Men, press igen, snabbt spel! Ja, ja. Våga vara kylig där också, Siri! Men, när bollen kommer där. Fem också, backa lite. Som kommer igång med spelet. Hugo! Rätt sida, killa direkt! Kom igen! Kom igen! De måste pressa där. Nej, vi får ju byta Kalle. Se passen där efter det där fina. Håll igång lite, vi kommer bli stela annars. Bra försök! Jag måste byta. Jag dömer. Ingen med instruktioner, jag har allihopa. Vilken knapp, Lotta? Jag har inte. Vad han väntar? Åh, gud! Det
Tona igen VF! Kom igen! Våga Anton, behålla boll. Enkel fint skott på mål. Är du med Anton? Jag kan inte spela. Push på boll. Kant och vinner mitt i hav. Bra Jonna. Fortsätt och bredda Noah. Enkelt Anton, enkelt Anton. Där är jag, snyggt Anton. Det är Josefa. Vi sparkar på dem.
Enkelt spel. Enkelt spel. Så ja, Jonna, se passen Jonna. Bra Jonna. Det är bra. Igen grabbar. Enkelt Elias. Det var lätt. Det var bra. Enkelt spel. Det är vi. Det är vi. Är du Jonna? Jag bara killar. Bra. Avslut, skita! Kom igen, Micke! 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 Kom
Kolla här killen. Kolla här. Kan vi sluta diskutera med mig nu? Sista gången säger jag till er allihopa. Nästa som diskuterar med Marlena Boström får gul kort. Lägger vi ner. Micke!
Robin. Bra Robin. Jätte Robin. Snygg Robin. Snyggare resta Robin. Robin. Kom igen jobba killar, kom igen. Bra, kör, kör. Jag såg inte pappa solen. Solen igen. Var det kjolen? På fötter. Våga fejka där, Josefa, skott fint. Någonting, när du är så nära. Våga skott fint, våga en dragning. Möt Matte! Enkelt där, vint. Igen, igen. Josefa! Bra där! Josefa! Anton! Anton! Han måste backa! Filip! Ruscha Filip! Ruscha! Ruscha! Fina anfallsspel nu, grabbar. Ja. Killar, hela vägen in i mål, killar, kom igen! Sluta inte nu, kom igen!
Jean. Jean. Rulla bollen där, Robin. Leo. Snyggt. Kör. Nej, men. Killar. Man ser dem. Tänk ska jag missa det? Någon gång grabbar, kom igen! Kör vi! Snyggt spel! Kom igen!
Kör på fötterna lite nu grabbar. Pass till fötter nu grabbar. Sista delen av matchen. Pass till fötter. Spela snabbt då. Spela snabbt då. Pavle. Kom igen Hugo, ta lugnt. Låt. Kom igen, snabbt då Robin. Kom igen. Olof. Kolla in i mig, kolla. Kom igen. Här, ser du? Ser du? Släpp det. Här, Jocke. Ge mig, kolla. Kolla in. Bra, det är bra! Bra, Sean! Fortsätt! Jag måste Kom igen, Olof! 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 Kom igen, Ol
Henrik! Han! Kom
Bra, Johan! Väldigt bra, Johan! Kolla, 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 Johan!